Okej, man får välja bilar. Hej och välkomna till Dunderspelar spelar GTA. Vad är det vi kör? Jag har verkligen ingen aning. Ja, vi kör något race, tror jag. Vi kör, är det ett race? Med den superåterkommande gästen Kalle. Vem var det som pekade finger där? Ja, det var jag. Jag var det igen. Okej, det känns ju som man skiter fullständigt i braking, faktiskt. Jag vill bara ha någon som... Va? Vänta, jag fick inte välja. Valde jag en bil nu? Ja, jag har winning toast. Okay. Jag känner ju att Andreas är det värt att betta på. Så jag tänker betta fett mycket. Jag kan inte betta. You cannot afford this bet. You cannot afford. Ja, just det, jag har inga pengar on the hand. Så det är ganska måste ha hand. Overkligt. Ja, man måste ha pengar på hand. Ja, det är ganska okej. Vad är det? Fick jag använda min egna bil? Jag har ingen aning om vad vi ska göra faktiskt. Det är väl ett race, tror jag. Tre, två, ett. Varför kör inte min bil? Nu kör den. Ja, jag trycker på A istället för vi molnen nu. Alltså hur kan du få din bra bil och så får göra den här jävla lånebilen? Vilken är du, Andreas? Jag är den som ligger efter Kalle, den som den som krockade in i dig nu. Ja, men vad fan? Jag är bakom dig, kan jag säga dig. Du välte mig nästan. Det ser upp om man inte gör i race. Jo, det får man visst göra. Nu ska jag göra samma sak på Kalle. Kalle. Fuck you. Fuck you. Nej, det är inte fuck you. Fuck you. Fuck you. Inte fuck. Ja, kom igen. Nej. Sluta, Kalle. Nej. Drifting. Fan, lite för mycket drifting. Ja, ni kan bråka om andra platsen. Nu. Kolla på Andreas. Måste man köra igenom de jävla cirklarna? Ja. Är det jävla skämt det här spelet, eller? Det känns som jag kommer ta hem seger. Fan, Kalle är jättemycket. Jag är låg för dig. Du, någonting du inte visste att man får skjuta också? Nej, jag tror inte. Overkligt. Får hitta på ena vägen då. Åh, Kalle, nu kommer... Nej, jag kommer inte komma fatta det alls. Men då var du... Yes! Nej. Men du kan inte ge vinst i Balto, för fan. Jo, det är klart. Stör för er. Nej! Du förstör det bara för mig. Jag är först! Det är så det är menat att vara, Kalle, du vet det. Jag är precis jävla ledsen nu, alltså. Det kallas skills, Kalle. Det kallas skills to pay the bills, Kalle. Inga skills har du. Skills! Nej! Oh, jag vinner ändå. Ja! Det är inte du visste var att Andreas har bettat jättemycket på mig och det var uppgjort allting. Ja, men nu måste jag köra klart det här jävla race. Sist kan väl bara slut. Du kom sist, liksom. Du är en förlorare, helt enkelt. Vadå förlorare? Jag förstör. Ja, jo, i och för sig. På så sätt är du vinner. Jag vet. Jag är den enda vinnaren i det här, tycker jag. Jag kommer klippa bort det. Bara som ni vet så tog jag att vi är efterlysta. Det är natt och regnar. Och motorcyklar, uppenbarligen. Ja, motorcyklar. Nu ska jag bara se. Jag tar den. Alltså, alla, det är bara olika färger. Fan, liksom. Alla motorcyklar, det är två olika. Jag ska lätt ha den gröna som har reklam för... För siffran... 79. Ja, talet 79. Jag ska ha en helt... typ reklamlös. Den ska vara grå, tråkig, racing green. Den här är inte grön. Light blue. Ja, nu ska jag betta på Andreas, för att jag vet ju att Andreas vann förra gången. 1000. Nej, jag kan inte ens betta 1000. Jag kan inte betta någonting. Varför? Nej, jo, det kan jag visst det. Jag kan inte betta... Fast, nej. Det kan jag visst det. Nej, jag kan inte betta. Jag skiter i det. Ja, men ta Reddit då, så kör vi. Reddit to play. Vem har betta 700 på mig? Eller hade någon det? Nej. Nej. Ja, jag bara antog att ni var snälla en gång i tiden. Vem har bettat 700 på mig? Alla hoppas jag verkligen. Det här kommer bli sjukt drygt. Vi är efterlysta, det regnar och det är natt. Ungefär, det är inte så vi kan bli efterlysta. Ungefär som varje natt för mig, i och för sig. Man kan sticka upp handen och peka finger åt varandra. Alltså inte skjuta. Jag ska vinna. Jag ska vinna som vanligt. Jag ska vinna. Jag tänker putta en man på en kross. Alltså, när jag körde Mario Kart så ville jag nästan... Alltså, man vill ju köra de stora bilarna. Bara, oh, jävlar, Andreas. Bara för att man kunde putta de andra. Men de... Aj! Det där var inte okej, Kalle. That's what you get. When you mess with the warriors. Man ville ju köra de stora bilarna för att de kunde putta de andra. Ja. Men de hade så jävla långsam acceleration.
jag brukade köra så här jättetråkigt. Att jag körde en bil som var jättebra på svänga, som behövde aldrig drifta för jag var så dålig på det. Ja. Sen vart jag bra på det. Då vart jag var ganska bra på Mario Kart ett tag. Nu skryter jag. Inte för att skryta, men jag var bättre än er tillsammans. Oh. Skulle vi köra tillsammans så skulle vi... För sig, man kunde ju göra det på Double Dash. Det var jävligt kul, tycker jag. Jag tyckte det var ganska tråkigt när jag åkte... Ah! Oh! Ja, men nu dör jag, grabbar! Wrong way! Nej, no shit. Rakt in i lane. Du jävla fel. Ja, men kan ni vänta på mig? Nej, ingen vänt, sis. Jo, kom igen. Nej, inte kom igen. Jag kommer fan vinna det här. Så jävla stort. Du ser ju tråkig, Andreas. Det... Åh, nej, jag flög över den. Nej, det gillas tydligen. Ja, oh, shit. Den här vägen är jättekonstig. Kalle? Ja. Fuck you! Jag tycker mina har så rätt. Jag vet inte om jag pekade finger åt Kalle bara för att jag kunde. Oh! Det är inte okej. Vad fan, det där kamerabytet? Ja, oh, yeah! Ja, åk in i en jävla bergsvägg du, Kalle. Du kommer åka in i en vägg snart. Nej, jag känns... Åh, det här stället var... Åh, nej, jag åkte nästan in i väggen. Varför byttes kameravinkeln? Nej! Aj! Haha! Åh, nej, det är riktigt bra. Åh, jag är en sån Andreas i det här racet. Vadå en sån Andreas? Jag menar, ligger först och bäst på allt. Vadå? Jag menar... Jag tänker snyggast. Åh, nej. Oh, yeah. Åh, nej, jag hatar de här svängarna som är så jävla... Ska man gå under? Yes! Aj, dog. Ah, ja, jag får väl, eftersom jag inte kan vinna det här så får jag väl köra. Nej, rakt in i väggen och dö. Lap 2? Är det mer än lap? Va? Det var jättelångt. Ja. Jag tänker förstöra för Kalle. Men, ja, jag förstör för Kalle. Vad fan är wrong way, fuck no. Nej, men det är så. Det är en bestämd regel. Ligger man sist så man förstör för de andra. Kalle! Jag kommer inte att få på. Fan, jag kommer inte ens fatt Kalle när jag fuskar. Ja. Nej, ja. Nej, det gör du ju inte. Nej. Kalle! Kom hit, Kalle. Du är jävligt nära, det kan låta. Ja, det fanns två saker som mamma lärde mig när jag växte upp. Fuska. Fuska och köra dirtbike. Ja, fuska och köra på folk med motorcykel, för fan. Är det det samma sak? Nej. Det är det inte. Ibland så... Kom här, kolla. Andreas, du måste vinna det här. Jag tänker förstöra för Kalle. Ja, men förstöra för Kalle. Jag kommer stegra, Anders. Jag kommer stegra om Kalle när jag åker. Ja. Går du att hoppa av motorcykeln och ta en bil istället? Nej. Fan, gör inte. Ja, jag har alltid velat köra över med Kalle med en bil. Alltså, Kalle, du vet att jag kan gena här. Wrong way. Oj. Vet du ens vad du ska gena? Jag kommer inte fatta dig fast jag förfuskar. Ja, alltså... Det finns en sak. Mamma har ju två jättedåliga regler. Ja, finns en sak. Och de var väldigt dåligt. Jag vet att det är fel väg. Jag har lärt mig det. Jag ska bara stegra lite en stund. Sådär, jag vill inte ramla nu. Jag har chans att ta Kalle. Det är det som är grejen. Kalle, ja, för jag är vid det här hoppet nu. Så. Du kanske är inne. Ja, men jag åkte åt fel... Alltså, jag skulle fuska. Och så åker jag åt helt fel håll. Det var ju inte det jag ville direkt. Nej, jag förstår inte vad det du ville, men det var det du fick. Ja. That's what you get. Man drar ju nitlotter här i livet. Ja, bara nitlotter, konstant. Jävlar vilket hopp det här var. Det här kändes ändå bra ändå. Det känns som Kalle ligger riktigt risigt till. Jag tror det. Nej, jag dog igen! Ja. It's in the bag. It's in the bag. Du... Jag kan inte förlora. Ja, för sig, jag ska inte säga något. Jag kan dö. Jo, jag ska inte säga. Jag är inte bra på det här. Jag ska inte säga ett skit. Jag kommer nog dö snart. Om jag ska vara helt ärlig. Jag tänker att stanna upp ett tag. Racingspel är jag inte bra på. Nej, det är någonting med racingspel som gör så att man börjar frusta och bli arg. Så man tänker bara, ja, nu ligger jag fucking först för alltid. Hena, Kalle! Fuck! Ja, jag har inte beskrivit too easy. Jag kunde inte ens säga tjena. Jag sa, va? Nej, du vann. Ja, jag gjorde. Andreas, ja. Nej, fan. Nej! Motorcykeln försvann. Nu är det bara kvar, Walter. Finns bara en sak att göra. Varför ser jag Walters vad just nu? Det. Bara så ni vet så ska jag... Traktorn bara och ta... Gör slut på dig själv. På något sätt så kändes... Det är... Jag borde kunna ge upp. Jag borde typ kunna sätta mig på marken och bara vifta min lilla vita flagga. Ja, jag tycker det. När man har kommit sist, då har man kommit sist. Det spelar ingen roll om man är klar eller inte. Så, ja, där, nu. Så där ska du komma upp. Ja. Did not finish, eller... Dunf! Dunf! Nu var det jag som fick mer. Here comes the money! Fan vad bra. Men nu har vi ju pengar i fickan, så nu kan vi ju betta jättemycket. Där stod jag på ditt huvud ett tag faktiskt, Kalle.
Jag lovar. Jag såg det också. Men vi ska vi köra ett till minispel. Ja, vi kör ett race. Och sen avslutar det här avsnittet. Den här tyckte jag om. Den här gillade jag inte. No vote, fan också. Nu är jag den som gör så att politiker anordnar race en gång om året. Without a paddle. Vad fan är det? Det är en båt, tror jag. Ska vi köra det? Ja, det tycker jag. Ja, varför inte? Det låter fett. Vet du vad jag tänker göra nu? Mm. Jag tänker ta alla pengar jag vann på det här racet och bara betta på dig själv. Ja, det tänker jag. Det får man ju för sig inte göra i verkligheten, betta på sig själv. Att man vinner. Nej, men ifall du ska köra en boxningsmatch och betta, nej, för sig, om du bettar mot. Nej, jag tänker det. Nej, för att om du bettar mot dig själv, det kan inte bli så bra. Nej, alltså mot sig själv får man inte betta. Om det kommer ut så blir det inte bra. Nej, det blir men, inte. Men alltså betta på sig själv, det borde man ju få göra. Ja, det tror jag. Betta på sig själv. Då jävlar måste man investera. Ja, men jag vet inte om man får det. Jag vet inte. Alltså, man borde väl inte få. Varför man inte får betta mot sig? För då riggar man ju såklart matchen. Man ska nej. Det är bara det, för man, ifall man vill förlora vill man ju få någonting. Vinner jag så vinner jag. Liksom. Nej, men annars så kan det ju bli läggmatcher. Tänk vad mycket pengar det är inblandat. Typ Vegas och sånt där. Men du tänker inte på gör det bäst. Åh jävlar, man kan ta olika båtar. Oh shit, jag tar den här speedbåten. Oh ja, alltså jag känner ju att jag är lite Indiana Jones, så att jag tar en, vilken färg kan man ta? Jag kommer inte ens hinna välja färg. Ja, oh, jag valde den ultimata båten. Hot pink är only way to go. Du, jag hör ju att hundarna inte ja, de är lite riktigt håller med. Jag ska gå och skälla på, tillbaka på dem. Jag bettar 4500 på mig själv nu. Ja, det hoppas jag verkligen. Jag bettar också 4000. Nej, jag kan inte betta någonting. Alltså, jag är ju punk. Så jag kan, your bet. Sen säger de, nej, tyvärr. Men jag tror bettar, att någon, ja, jag kan visst betta på det. Jag bettar på 1200 på att du ska vinna. Okej, okay, jag bettar 4600 på Kalle nu. Du vet ska förstöra för Walter. Du vet att Kalle, det kommer inte gå så bra för Kalle. För vi körde igång det nu när han är ute och skäller på hundar. Ja, men det är lugnt. Vi får vänta på honom. Vi är tillbaka. Nu, skynda dig, jag bettar pengar på Kalle, dig. Du har bara tre. Har du bettat pengar på mig? Jag kör nu. Det här kommer ju bli skittråkigt. Jag kommer köpa på dig, Valter. Jag kommer se till att... Åh, jävlar vad jag hoppar över sig. Ja. Känns som någon ska gå på grund. Nej, Kalle, vad gör du? inte jag. Va? Go speed racing. Nej, men det där, det är Valter. Putta Valter. Ja, nej, du, jag fungerar som ett hopp till. Ja. Antingen vinner jag eller så vinner Kalle. Åh, nej! Åh, shit, pomfrit! Hej då, Valter. Ses, noob. Men fan vad lättstyrda de här var. Jag tror det skulle vara skitsvårt. Du säger så nu, va? Ja, men det kommer säkert jättestora vågor sen. Men här inne kände jag ju bara, shit, vad är det här? Det här är ingenting. Nu är jag uppe på land. Nu är jag nere i vattnet. Exakt. Nej, de svänger ju inte riktigt så. Så men nu är jag sist som vanligt. Ja, det känns ju så jävla uppgjort. Det är så jävla bra att du är sist. Alltså, är jag elackingen i varenda actionfilm? För att det känns som sist. Jag bara i början så ligger jag först. Och sen bara, nej, men det han är ju elackingen. Han är inte värd det här. Nej, Karlsson. Nej. Vad hände med dig? Fuck you. Du har gått sitta. Ja, jag trodde han skulle vara fast där resten av matchen. Nej, lite snälla. Fy fan, Kalle. Vet hut. Vad är målet här framme? Va? Åh, okay. Jävlar, han var inte långt. Kalle, snappa dig på för fan. Ja, jag har pelotunen där, alltså. Shit, det känns så bra. Jag vill ha cash, kom igen, låt mig. Kalle. Ah, kom igen. Vadå? Vad som händer? Här kommer pengar. Tack. Ni dumma jag huvud. Jag vill ha cash. Ni dumma huvud båda två, jag hatar er. Jag är elackingen i en film så att jag får säga så. De har ju sina elackingsrättigheter. De får vara skitelaka. I gengäld så blir de dödade i slutet. Vilket bett man ni fick då? Eller får man inte se det? Åh, jag bettar ju på dig, Andreas. Ja, du bettar på mig. Så jag vann. Jag lät Kalle vinna, jag stannade på mållinjen. Här kommer bett money. Va? 2800? Det var ju ingenting. Det var ju... Ja, men det var det här avsnittet. Men vadå? Jag bettade ju på dig och jag fick $0. Jag fick... Vad var då minus 1200? Jag bettade 7000 på mig. Vänta, vann inte du, Andreas? Nej, jag lät Kalle vinna för jag bettade. Men vad fan! Alltså, jag bettade 7000 på mig. Och så får jag bara tillbaka 2800. Ja, det känner ju så... Vi kör ju det där. Det känner jag fickad. Bettingsystemet var ju inte bra. Nej.
Ska vi göra det här till två avsnitt? Så ja. Vi säger hej då nu. Ja. Och sen säger vi